Välkomna till oss här i Karlstad domkyrka på annandag påskkväll. Påsken är kyrkans största helg och kretsar kring uppståndelsens mysterium. Och eftersom det kan vara en stor utmaning att predika om uppståndelsen ska ni nu få vara med om ytterligare ett sätt, nämligen att dansa den. Den dansmässa vi kommer att fira heter Din ljusa skugga och handlar, precis som påsken, om övergången från mörker till ljus. I inledningsdansen sjunger vi bland annat: Hjälp oss våga möta mörkret, gå med dig från död till fred. Ett vanligt år skulle ni alla ha blivit inbjudna att vara med oss i danscirkeln, precis på samma sätt som vi alla deltar i psalmsång och bön i varje gudstjänst. I år får vi nöja oss med att låta mässans vackra texter synas på skärmen, så ni kan sjunga med där hemma. Och ni som vill, känner också fria att röra er på ert eget sätt. Blir du nyfiken på mer, kan mässans agenda laddas ner på Karlstad pastorats hemsida. Där hittar du också lite mer information om gemensamma danser, så kallade heliga danser. Att skapa och fira gudstjänster där församlingen dansar med är ett utvecklingsarbete som sker här i Karlstad stift. Så här såg det ut före pandemin, då vi på hösten premiärfirade dansmässan Den stora berättelsen, uppbjudna till dansernas dans tillsammans med musiker och ur Värmland opera. Och det här var i november 2019. Som ni ser dansar alla enkla steg tillsammans, ungefär som då vi dansar kring julgranen eller midsommarstången. De enkla stegen lärs ut av en dansledare och upprepas sedan om igen medan församlingen dansar med. I årets digitala dansmässa har vi dock endast 5 dansare i danscirkeln. Men som sagt, välkommen att röra dig tillsammans med oss. Vår erfarenhet är att det ibland, när vi kliver in i dansen och ger orden kropp, kan det hända att orden återuppstår och ger en känsla av uppståndelse. Kvällens dansmässa bär som sagt namnet Din ljusa skugga. Genom 9 danser följer vi dygnet och rör oss tillsammans genom mörkret mot ljuset. Mässans musik är gjord av Maria Hultén Birkeland, texterna av Kristina Sandgren Furberg och rörelserna av Hans Kvarnström. De som dansar här ikväll, det är präster och diakon som är knutna till dansgemenskapen i Karlstad domkyrka. Kollekten som vi tar upp går till Akt Svenska kyrkan och numret kommer att visas på skärmarna. Du som har dansat med oss förut och du som aldrig har dansat en gudstjänst, hjärtligt välkommen att sjunga och dansa med er hemma för att söka inre ljus, uppståndelsekraft och kärlek med hjälp av dansen, texten och musiken. Nu låter vi klockorna ringa. Gud är med oss alla dagar. Gud dansar mitt ibland oss och i oss varje dag. Thank you.
Och det mesta tiden, ja, det händer livet bara. Men så finns det stunder där man tänker efter. Där man tar sig tid att tänka efter. Hur dagen har varit, hur livet har varit. Och hur man ska hitta vägar vidare. Förr i världen var saker kanske var lite lugnare. Då har jag hört, inget jag kommer ihåg, men jag har hört att det fanns en tradition att man kurade skymning. Att man precis innan solen försvann ner bakom horisonten, då tog man sig tid att sitta still, inte arbeta, men tänka igenom hur dagen varit. Och kanske hur morgondagen skulle bli. Vi ska dansa den stunden på dagen. Vi ska dansa skymningstid. Skymningen, den blir till kväll. Och de flesta kvällarna är där går man och lägger sig och sover gott. Hoppas jag i alla fall de flesta gör. Men ibland är det ju de kvällarna, de nätterna, där man inte får någon ro. När man tänker på allt det under dagen som inte blir som man ville. Allt det goda som blev pannkaka. Och de fina saker som inte blev. På att man kanske har gjort någon annan människa illa. Och ibland har gjort det utan att man alls ville det. Och tankarna snurrar och snurrar och man får ingen ro. Och man kan inte sova. Och man ligger där ända tills midnatt. Och det ska vi dansa nu. Midnatt heter dansen.
Och ibland så förstår man att okej, imorgon ska jag ringa till den där som jag inte hann ringa igår. Jag ska säga förlåt till den jag gjorde illa på det sättet. Och man får lugn så småningom och kan få lite sömn. Men så finns det de där andra nätterna. När man börjar tänka på allt det som vi inte rår på. På klimatkrisen, på krig, på corona, på fattigdom. Ja, det är mycket som vi inte som individer på något sätt kan lösa. Och vi ligger där och tänker och tänker och försöker lösa hela världssituationen. Och det går ju inte. Vi får ingen frid förrän vi överlämnar till den som bär allt och ber Gud fylla vår bägare med kraft och tillit så vi orkar gå vidare. Vi ska dansa vårt Kyrie. Yeah.
Och när vi påminns om att ljuset det är starkare än mörkret, även när vi befinner oss mitt i mörkret, då får vi förtröstan och tillit så att vi kan sträcka oss mot ljuset. För att vi vet att Gud sträcker sig tillbaka ner mot oss. Att Guds kärlek söker sig mot oss, precis som vi söker oss mot Gud. Vi ska dansa efterlängtade. Strimma av ljus. Thank you.
Jesus, du oss frälser, du är de svagas sköld. Dig glädjes sol vi hälsar, värm upp vårt sinnes sköld. Ge kärlek åt vårt hjärta som ingen kärlek får. Ta bort all sorg och smärta, du vän som allt förmår. Även den mörkaste natt har ett slut. Solen står upp. Påsk, morgonsolen står upp. Kristus står upp. Och uppståndelseljuset får hela morgonen att stråla. Och nu ska vi dansa uppståndelsen. Idag på annandag påsk handlar det om möte med den uppståndne. Vi får öppna våra hjärtan för Gud och lyssna till dagens evangelieläsning. Den är hämtad från Lukas evangeliet 24, vers 13-35. Dagen efter sabbaten var två lärjungar på väg till en by som ligger en mil från Jerusalem och som heter Emmaus. De talade med varandra om allt det som hade hänt. Medan de gick där och samtalade och diskuterade kom Jesus själv. Han slog följe med dem. Men deras ögon var förblindade och de kände inte igen honom. Han frågade: "Vad är det ni går här och talar med varandra om?" De stannade och såg sorgsna ut och den ene som hette Kleopas svarade: "Du måste vara den enda som varit i Jerusalem och inte vet vad som har hänt där under dessa dagar." "Vad har hänt?" frågade han.
De svarade: detta med Jesus från Nasaret, han som var en profet, mäktig i ord och gärning inför Gud och hela folket. Han blev utlämnad åt våra överste präster och rådsherrar, och de fick honom dömd till döden och korsfäst. Medan vi hoppades att han var den som ska befria Israel. Men till allt detta kommer att det är tredje dagen sedan det här hände. Och nu har några kvinnor bland oss gjort oss uppskakade. De var vid graven tidigt i morse, men fann inte hans kropp. Och då kom de tillbaka och berättade att de i en syn hade sett änglar som sade att han lever. Några av de våra gick ut till graven och fann att det var så som kvinnorna hade sagt. Honom själv såg de inte. Då sade han: förstår ni så lite? Är ni så tröga till att tro på det som profeterna har sagt? Skulle inte Messias lida detta och gå in i sin härlighet? Och med början hos Mose och alla profeterna förklarade han för dem vad som står om honom överallt i skrifterna. Det var nästan framme vid byn dit de skulle, och han såg ut att vilja gå vidare. Men de höll kvar honom och sa: stanna hos oss. Det börjar bli kväll och dagen är snart slut. Då följde han med in och stannade hos dem. När han sedan låg till bords med dem tog han brödet, läste tackbönen, bröt det och gav åt dem. Då öppnades deras ögon och de kände igen honom, men han försvann ur deras åsyn. De sade till varandra: brann inte våra hjärtan när han talade till oss på vägen och utlade skrifterna för oss? De bröt genast upp och återvände till Jerusalem, där de fann de 11 och alla de andra församlade, och dessa sade: Herren har verkligen blivit uppväckt och han har visat sig för Simon. Själva berättade det då vad som hade hänt med dem på vägen och hur han hade gett sig till känna för dem genom att bryta brödet. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Låt oss tillsammans be den bön som Jesus själv har lärt oss att be. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran. I evighet. Amen. Ja, låt oss ta till oss att Gud är mitt ibland oss, i våra hjärtan och i våra medmänniskor. Thank you.
Vi dansar vår tackbön. Gud är med oss och vi får dansa ut, fylld av glädje över hoppet och livet och uppståndelsen. Vi ska dansa i en humlerus imorgon. Eller hur är det? Och vi ska dansa med Miriam och Maria och alla världens folk i glädje över att döden är övervunnen, ljuset har segrat. Thank you.
Ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevar er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Var Gud är med oss alla dagar. Välsignade får vi dansa vidare ut i livet. Styrk dig i tron på att kärleken är starkare än döden.